Vi har ganska lite skrivet utav samerna. De saknade ju sitt skriftspråk. Och de har inte skrivit ner någonting själva. Så det är först när vi får Johannes Schefferus som skriver om samerna. Och sen är det faktiskt in på 1900-talet som vi får då samer som skriver om sin egen historia. Men sen är det då icke-samer som har skrivit om samer. Och det finns i den här informationstavlan som visar då icke-samer som har skrivit om samer. Och det finns då en hel del. Men det är klart, det blir då inte den rätta informationen inifrån samernas värld om man då litar till icke-samer. På den här sidan finns det också översikt utav samiska kvinnor som har skrivit. Det är då den här Margareta bland annat, Maria där borta. Och sen har vi också icke-samiska kvinnor som finns i den här informationstavlan. Sedan så har vi den samiska skolan som då den här Peter Asp som jag nämnde där inne grundade då den 1 januari 1725. Och här finns det en som heter Nils Eriksson som då har gjort en sammanfattning utav sameskolan Åsele. Och den är väldigt komplett faktiskt. Samtliga elever finns medtagna här och hur de har presterat och skolan överhuvudtaget vad den innefattade. Och den här skriften kallas för Skriptum nummer 33. Sen finns det ett Skriptum 30. Och det är en komplettering och den heter Åsele Lappskola 32-1820. Lägg märke till att den här 30, Skriptum 30 säger Åsele Lappskola. Men bara ett år senare så har man ändrat det här. Och det kallar man det sameskolor. Så att man börjar på att ändra lite grann i att kalla lapparna för samer. Sen har vi en ett par dockor här som vill visa hur samedräkten såg ut. Och det är min hustru Gertrud som har stickat de här. Och ni ser att det stämmer överens med Elna Fjällströms röda mössa. Och sen har man ju då lite olika dräkter i olika årstider. Ja, sen finns det ju som sagt diverse skrifter här också, men det får var och en läsa som kommer hit. Sen har det ju kommit ut en del tidningar, lokaltidningen och Västerbottens Folkblad och Kuriren har också gett ut lite grann om invigningen här utav sameskolan eller samerummen. Ja. Ja, jag har velat kalla det här rummet de starka kvinnornas rum. Och det här är en av de starka kvinnor som har verkat i Åsele i all anspråkslöshet egentligen.
och hon heter Maria Mille Andersson Klemets dotter. Och hon var ifrån en ort som hette Föllinge åt Östersunds hållet till. Och man vet inte så mycket bakgrunden här i Åsele. Antagligen var hon piga på Kullerbacka. Men det finns inte riktigt säkert belagt. Men hon spelade en väldigt stor roll 1843-44. Och det var i den kyrkan som ni ser här. Den andra kyrkan här i Åsele. Och den byggdes av Peter Forsberg 1750. Och den låg också vid gamla gravkapellet vid infarten här till Åsele. Och det kom hit en som skulle inspektera Åsele kyrka och verksamheten här. Och då råkade han träffa den här Maria. Och hon var väl lite speciell och hon tyckte att prästerna här i Åsele inte riktigt hade den rätta glöden på något sätt. Hon hade varit ner åt kusten, där Ångermanälven rinner ut. En plats som heter Nora. Och där träffade hon en predikant, eller präst i Svenska kyrkan som hette Brandell. Och den här Brandell var en väckelsepredikant på något sätt som den här Maria drogs till. Och hon åkte tillbaka till Åsele och hon träffade då den här Lars Levelestadius. Och som hon tyckte också var en lite lam präst på något sätt. Och hon började på att samtala med honom. Och som gör att den här Lars Levelestadius blev en helt annan person. Han blev omvänd ska vi säga. Och han skriver själv i sina memoarer och om henne att han har aldrig träffat en sån människa tidigare och som gav honom då en ny inblick i kyrkans verksamhet. Och sen när Lars Levelestadius ger sig ut i Lappmarken och predikar i det är väl då uppe i Jukkasjärvi och bland annat där så för han med sig den här Marias tankar. Och om man åker till vilken kyrka som helst i Lappmarken så träffar man på Maria från Åsele. Och här är det en konstnär, Bror Hjort i Jukkasjärvi som har gjort en utskärning i trä där Maria finns med. Där också Lars Levelestadius finns med. Och den här lestadianismen, den är ju då fortfarande levande. Här är den kanske inte så aktiv. Men upp mot gränsen mot Finland, ut efter Torneälven, där är väl den som starkast. Och denna Maria som i all sin enkelhet finns med i hela lestadianismens historia. Och det var just då i den här kyrkan ifrån 1750 som hon verkade. Ja, och här har vi då ytterligare en utav
de här starka kvinnorna, och kanske den här har varit den starkaste som har påverkat samernas situation. Och det är då Elsa Laula som hon kallas, men hon hade ett tillnamn Renberg. Och hon hade delvis bakgrund ifrån Norge. Så vi märker här att samerna, de har kontakter alltså över gränserna, både Sverige och Norge. Och hon var den som försökte att ena samerna, och som inte har varit så där lätt. Och hon gav ut en bok som hette Inför liv eller död. Och då innefattar hon det här. Hur ska samerna ha det egentligen? Ska de som folk dö ut, eller ska vi hjälpas åt att de lever vidare? Och jag vill gärna peka på att Åsele har spelat en roll i det här sammanhanget. 1904 så startades Fatmomakke Vilhelmina, en sameförening. Och det var då uppe i Fatmomak 1904. Och de påverkade också här att samerna samlades 1918. Och det var dåvarande Vilhelmina Åsele sameförening som kallade till landsmöte i Östersund. Och även en kvinnoförening bildades 1905 i Åsele. Så Åsele har betytt en del i sammanhanget. Och här är en bild från 1916, en bild från en marknad där också man arbetar för samerna. Den här Elsa, hon var ganska djärv utav sig, och hon, som det står här också, hon påstås vara galen egentligen. Och just att hon var kvinna som ger sig på såna här saker. Hade det varit en man hade det varit en annan sak. Men nu var hon kvinna, och det fanns en tidning i Umeå som hette Umebladet 1906. Och där skrivs det ganska illa om den här Elsa. Och hon är ändå den som har påverkat. Så att 1950, står här nere på bilden, då startades det man kallas för SSR, Svenska Samernas Riksförbund. Och sen fick de ju senare sin flagga på 1980-talet, var det 85 eller 86. Och det finns då också här en samling med lite litteratur. Och vi har den här boken som jag tog från början, Fatmomakkes sameförening 1904-1979. Och där finns alltså också Åsele med. Så Åsele har varit faktiskt drivande på vissa områden här. Och Elsa är väl den som fortfarande står som den som har varit drivande för samernas sak. Här har vi då ytterligare en av de här starka samiska kvinnorna, liksom Maria som jag tog upp för en stund sedan. Och det är ganska märkligt att redan 1388 så gör hon sig känd. Och för en samekvinna 1388
är det ganska ovanligt. Men det är inte någon skröna, utan det finns protokoll från hela hennes vandring söderut. Vad var hon för en kvinna? Ja, det finns en professor Wiklund. Han påstår att hon måste vara ifrån Åsele, Åsele-trakten, Åsele-Lappmark och sydsamiskt område. Därför att hon måste ha kunnat svenska. Och på den tiden, om man tittar på Sundsvall, och det kallades för Selånger på den tiden, och så hela Indalsälven upp emot Östersund och in på Trondheim på norska sidan. Där den hette då Nidaros på den tiden. Så mellan Nidaros och Selånger hade katolska kyrkan en massa stenkyrkor som man hade byggt upp redan på 1100-1200-talet. Hon hade antagligen kommit i kontakt med den här katolska tron på något sätt. Och den leden brukar kallas Sankt Olofsleden. Och varför? Jo, det var en norsk kung som hette Olav, och han dog på slagfältet redan på 1050. Och när han dog och begravdes i Nidaros, så uppstod det under och tecken, och sjuka blir friska och så vidare. Så han blir ett helgon. Och när då Margareta kommer i kontakt med den här helige Olav och katolska kyrkans olika gudstjänster, och samtidigt så lever heliga Birgitta snäppet före henne i tid. Hon dör 1370-tal, dör heliga Birgitta. Och antagligen har denna Margareta också då kommit i kontakt, inte personligt med heliga Birgitta, men hört talas om henne. För hon gjorde ju också en sån här resa till Nidaros. Och den här Margareta blev alltså inspirerad utav kristendomen på något sätt. Och hon försöker då att få kontakt med katolska kyrkan på något sätt. Och hon beger sig antagligen på skidor och promenerar och går ända ner till Uppsala. Hon går till barnhem, Vadstena, och ända ner till Lund och Malmö. Och hon försöker att få bekräftat att hon ska kunna få bli någon slags missionär i Lappland och sprida kristendomen. Och hon kommer i kontakt med heliga Birgittas nunnor i Vadstena. Och där finns det beskrivet i tänkeböckerna, som det kallas, i Vadstena. Och hon träffar då, när hon kommer till Malmö, drottning Margareta. Och drottning Margareta, hon skriver ett brev på latin åt den här samekvinnan Margareta, som hon ska ta med sig till prästerna i Uppsala, för att då bekräfta liksom vem hon var. Den här Margareta förstod säkert ingenting utav latinet, men det var inte skrivet till henne heller, utan det var till prästerna. Hon
återvände hem till de här trakterna mellan Selånger och Nidaros. Var någonstans vet vi som sagt inte. Men hon fick ingen riktig bekräftelse, så hon beger sig igen 1413 ner till de här trakterna och till prästerna där. Men inte heller det ger något resultat. Så hon fick ingen riktig bekräftelse att bli någon slags samemissionär här på 1400-talet. Men däremot så har hon säkert satt sina spår. För sen när Gustav Vasa ska försöka att få grepp över samerna här och kristna dem, då vänder han sig till nunnorna i Vadstena och skickar ut någon munk därifrån. Och vad Margareta alltså har betytt, det vet vi inte så mycket mer än att möjligtvis Gustav Vasa har påverkats utav nunnorna i Vadstena. Men det är en ganska märklig berättelse av en enkel samekvinna som har blivit historisk redan på 1300-talet. Vi ska ta ytterligare en stark kvinna här som träder fram under 1800-talet. Och om jag börjar med Gafsele. Vi hade ju en missionsskola där ifrån 1840-tal. Och hon gick på denna Gafsele missionsskola 1842-43. Och det var väl en av hennes starka upplevelser i sin ungdom att få gå i en, ja, det var ju en sameskola det också, som drevs utav Evangeliska Missionssällskapet. Och hon och hennes släkt var annars uppifrån, ja, de vandrade ju mellan Kittelfjäll och Gitsfjäll och Fjällfjäll och allt vad det hette. Och hennes pappa, han var så kallad sprintsame. Sprintsamer kallades de som inte hade något särskilt skatteland, utan de fick vara liksom vid sidan om de här skattelapparna och till och med ibland på skattelapparnas område. Som sagt, hon gick i Gafsele skola på 1840-tal. Och sen är det väl ganska tyst om henne fram till 1860. Då blir hennes syster sjuk. Och hon låg för döden faktiskt. Och då lovar den här Maria Magdalena sin syster att hon ska jobba för att skapa såna här sameskolor. Och hon lovade att gå till kungs. Det var Karl den 15:e här på den tiden. Och gå till kungs för att utverka såna här sameskolor så att de fick gå i en vanlig skola. Och hon tar och börjar vandra emot Stockholm, och hon blev väldigt väl mottagen utav både illustrerad tidning och den här författaren Emil Flygare Kalén, och hon kommer också in i Stockholms Dagblad. Så hon fick en väldigt fin presentation när hon kom till Stockholm. Men det som kom kanske att hjälpa henne mest, det var att hon träffar en reformert pastor som var ifrån Schweiz. Och han tar emot henne
och hjälper henne att starta en så kallad femöresmission. Man skulle ge 5 öre i veckan för att då skapa förutsättningar för att bygga sådana här skolor. Och hon far hem och har med sig en kassa för att göra det här. Och här har vi ett exempel på en sån här femöres skola, om man säger så. Och det är uppe i Bäsksele utanför Vilhelmina. Och den finns kvar fortfarande. Och i den skolan finns ett litet museum som visar lite grann utav Maria Magdalenas historia. Men när hon kommer hem så jobbar hon alltså med detta. Men sen händer saker och ting omkring samerna här. Nybyggare hade ju börjat på att komma in på samernas område. Och då blir det konflikt. Det var ju den här landshövding Johan Gran på 1660-talet som införde den här principen, den kallas ibland för parallellprincipen, att nybyggare skulle kunna komma in på samiskt område. Men det var upphovet till att det blev en massa konflikter. Och här började nybyggarna att skjuta renar på område som då nybyggarna ägde. Och detta ledde ju till konflikter och de finns ju fortfarande. Och då ber ortsborna henne att göra en ny tur till Stockholm. Det var ingen av dem som ville fara, men Maria tar på sig en andra resa och far ner till Stockholm. Och försöker att utverka det här. Men hon fick inte träffa kungen den här gången. Men hon träffar den här Roisch, den här reformerte pastorn. Och han försöker att hjälpa henne också i det här fallet. Men det var väl kanske inte så lyckat med den hjälpen. Utan hon fick återvända, men hon träffar en landshövding i Umeå på vägen hem. Och genom honom så fick hon bättre hjälp vad det gällde det här med renarna. Och de drar upp vissa gränser. Det kan vara intressant att se på hennes resa hem. På slutet så åker hon med ångbåten Härnösand 2. Så hon fick pröva på lite grann av de här moderna kommunikationerna. Och det hade tydligen funnits en Härnösand 1 tidigare. Och detta var då på 1860-talet. Så det var ganska tidigt. Det finns ju en författare som heter Lilian Montmar som har skrivit en bok om den här kvinnan. Och hon spinner in lite romantik i det hela. Så att den här Maria Magdalena blev lite kär i den här pastor Roisch. Men jag vet inte hur mycket sanning det ligger i det. Jag har försökt att ge ut den här boken som den här Roisch ger ut. Han skriver en bok på franska om den här Maria. Och den boken såg ut så här. Och den kom ut på franska 1864. Men översattes till svenska så den kom ut 1866. Och jag har tagit med den här svenska översättningen utav den här boken. Och det finns i den här pärmen. Och det finns också på biblioteket. Jag har gett ut en liten skrift här som heter Maria Magdalena. Och där finns då den svenska översättningen utav pastor Roischs bok.